Hej och välkommen till en kortfilm om fortbildningsbiblioteket och digitala studiedagar. John Steinberg heter jag. Har rest runt i det här vackra landet i många, många år och hållit föreläsningar och studiedagar, främst för skolmänniskor. Har en passion för pedagoger och för pedagogik. Och mitt arbete går ut på att producera material, böcker och digitala filer nu och kortfilmer för att underlätta samtal om pedagogik och samtal om sin profession. Och till den enda har jag skapat ett fortbildningsbibliotek som jag går och delar med min screen så att säga. Så kommer ni till min hemsida steinberg.se och ni ser att förutom annan information om min verksamhet och föreläsningar och så om min nya bok Lärarens kroppsspråk så finns till höger ett orange fält och där finns olika rubriker av material som ingår i det här fortbildningsbiblioteket. Det finns 430 olika datafiler där, videos och textfiler. Och en del av det materialet är organiserat i form av digitala studiedagar. Så om vi tittar på den första här, ledarskap i en relationsstyrd skola, och klickar på det så ser ni att det finns 20 olika avsnitt. Och varje avsnitt, om vi tar det här eleverna som är svåra att nå, inleds med en kortfilm mellan 3 och 9 minuter och det finns uppföljningsfrågor för att diskutera. Det här kan man använda extremt flexibelt. Du kan använda det på interna studiedagar. Du kan använda det på APT-träffar, AL-träffar, ämnesgrupper och andra personalgrupper. Man tar ett avsnitt, diskuterar, kommer fram till vad man ska göra, prova, kommer tillbaka. Berätta hur det har gått och så går man vidare. Jätteflexibelt, använd i egen takt på en tid och plats som passar er. Och det här ingår ett abonnemang och skolan har tillgång då till alla filer som ingår i det här biblioteket. Om vi tittar på det igen så kommer ni att se att det är inte bara den här studiedag i en relationsstyrd skola. Utan det finns andra studiedagar, olika målgrupper här för fritidspedagoger, för assistenter, resurspersoner, förskolan, skolledare. Och flera sådana här digitala studiedagar kommer att skapas utifrån den pedagogiska andemening som jag kan och utifrån många av mina böcker. Här till exempel att prata pedagogik finns ett hundratal olika exempel på startpunkter för samtal och ni ser att det finns olika rubriker och olika moment man kan gå igenom. Det finns även material för föräldrar. Du kan trycka ut ett blad och dela ut på föräldramöte och diskutera och så vidare och så vidare även för elever. Och det finns tillgång till några av mina böcker som finns i PDF-format. Så det finns väldigt mycket där att hämta i det här fortbildningsbiblioteket. Den kräver ett abonnemang. Abonnemanget kostar ungefär en tredjedel av en studiedag om jag skulle vara hos er. Men materialet stannar kvar ett helt år. Ni kan använda det hur ni vill. Och som sagt, det finns över 430 olika datafiler. Och den växer hela tiden. Ja, jag tror att det viktigaste är att ha ett kort, slagkraftigt startpunkt för pedagogiska samtal. Filmerna är oftast väldigt korta. De här bladen, inslagen tar bara någon minut att läsa. Det är viktigt att gå igenom studiedagsmaterial och annat material på ett disciplinerat sätt. Och att det leder till praktiska handlingar som går att följa upp. Och dilemmat med nästan all lärarfortbildning och pedagogfortbildning att man följer inte upp det. Det är ett kul inslag. Men om det ska ge en effekt så måste man ut och prova, komma tillbaka till gruppen och diskutera hur det har gått. Det här är ett, som sagt, abonnemang. Det är bara att skicka en e-post till mig här på startsidan så kan jag fixa det. Skolledare kan sedan, eller den som man utser som koordinator på skolan kan sedan lägga in andras e-postadresser så det blir tillgängligt för hela skolan och all personal som vill ha tillgång till alla de drygt 400 olika datafiler och videos.
Min förhoppning är att det här blir en viktig verktyg och resurs för pedagoger för skolutveckling. Och jag hoppas att det har varit intresse. Det är bara att höra av sig till mig som berättar lite mer och ge en offert på vad det kan gå på. Lycka till och välkommen till Fortbildningsbiblioteket och börja använda digitala studiedagar. Välkommen!